Hej allihopa och välkomna ska ni vara till Pokémonmästarna, och jag hoppas att ni har en kanonbra tredje advent. Nu börjar ju verkligen julfeelingen sätta sig in här, känner jag. Jag går och lyssnar på julmusik hela dagarna. Idag tänkte jag, Pokémon Oscar, berätta lite om några speciella promotionkort. Och jag tror inte jag har så mycket att säga nu innan vi kör igång, så vi kör igång. Det första kortet jag tänkt prata om är Pikachu Battle Festa 2016, alltså XYP Promon 279. Då och då sker så kallade Pokémon Card Game Festas i Japan. I år hade de Pokémon Card Game 20th Anniversary Festa, då de i stort sett firade 20-årsjubileumet av Pokémon. Det här eventet var den 10 och 23 oktober, och under det här eventet hade de en turnering, de hade speciella giveaways, sålde unika promogrejer med mer. De som deltog i den här turneringen fick ett sånt här kort, det vill säga Pikachu Battle Festa. Det finns flera olika Pikachu Battle Festa-kort. Pikachu Battle Festa kort. Och alla är riktigt häftiga, men den här tycker jag nog är den snyggaste av alla. Den är ganska stilren och har alla tre originalstarters, plus Pikachu då på kortet. För att utmärka 20-årsjubileumet satte de även in 20th Anniversary-stämpeln på den, på högersidan i mitten av kortet. Som ni ser är det ju riktigt snyggt med alla de här jättesmå stjärnorna som glittrar. Fint, fint. Nästa kort jag tänkte berätta om är det här, Charizard EX Full Art XYP Promo 276. Här finns det inte riktigt lika mycket att berätta om kortet. Den här släpptes bara ihop med Pokémon Card Game Art Collection Artboken. Och det var helt enkelt en bok med jättefina bilder och information om illustratörer och så vidare. Men jag har redan en video på gång där jag visar den artboken och berättar mer om den. Så ja, håll utkik efter den helt enkelt. Det här är i alla fall ett sjukt, sjukt snyggt kort som bara släpptes, som sagt, med den här artboken. De här såldes även bara under ett väldigt kort tag på Pokémon Center i Japan. Så antingen fick man åka dit och köpa de här där, eller så fick man sen hålla utkik på andrahandsäljare, till exempel på eBay och Amazon och lite sådär. Det här kortet är inte direkt ett promokort, utan istället ett pre-release-kort. Men jag tänker vara lite rebell och ta med det här ändå faktiskt. För er som inte redan vet det, så ges pre-release-kort ut antingen innan ett nytt set släpps eller i samband med att det släpps. Det innebär att om man besöker ett event innan setet släpps, eller ibland deltar i turneringar på event när det släpps, så kan man få ett så kallat pre-release-kort. Dessa kort går inte att få tag på något annat vis med pre-release-stämpeln på. De flesta pre-release-kort är rätt vanliga och inte speciellt dyra. Förutom pre-release-korten från Evolutions som går för ett par hundra sådär. Men det här kortet är väldigt, väldigt sällsynt. Det här är en Jungle pre-release Clefable som kom innan Jungle-setet släpptes. Det här kortet är som sagt väldigt ovanligt, och det är ännu ovanligare att hitta det i väldigt fint skick, då de här delades ut till besökande på eventet 1999 helt utan skydd, så det finns nästan inga kvar i bra skick. Det finns en del cirkulerande rykten om att det här kortet ska finnas med stämplar i annan färg, alltså pre-release-stämpeln som ni ser nere till höger i bild där. Att det finns i andra färger, men det är inte sant. Det finns bara med grön text. Här har vi ännu ett Pikachu-kort, XYP Promo 221. Det här släpptes när Pokémon-centret i Kyoto öppnade den 16 mars 2016. Kyoto är då alltså en stad i Japan. På bilden ser vi Okugesama Pikachu och Maiko Han Pikachu. Och det är då två stycken Kyoto-inspirerade maskotar, så kortet är verkligen fyllt av Kyoto-referenser. Som jag nämnde så kallas den högra Pikachun därför Maiko Han Pikachu. I Kyoto finns det så kallade Maikos, som är unga kvinnor som underhåller genom att dansa, sjunga och spela instrument. Jag tycker det här kortet är riktigt, riktigt häftigt, då det faktiskt innehåller så mycket referenser från just Kyoto. Och då tycker jag att det var riktigt coolt att de gjorde artworken på kortet som de faktiskt gjorde det, och inte bara tryckte in en random Pikachu som hoppar på en grön äng eller något. Och nere i hörnet där så finns även en Pokémon Center Kyoto-stämpel med Ho-Oh. Lite coolt. Och så har vi en Great Ball där uppe till vänster. Vi går på nästa kort, som är en urläcker Mewtwo EX Full Art XY Promo 125. Den här är väl kanske inte så superspeciell egentligen, men den här kom i Super Premium Collection-boxen som släpptes i september 2016. Den boxen kom aldrig hit till Sverige, då den innehöll en plastfigur som var tillverkad på vissa kemikalier som inte är tillåtna här i Sverige. Så svenska kortbutiker fick tyvärr inte importera den här boxen till Sverige. Just den här är även signerad av han som gjorde svenska rösten till Mewtwo i första Pokémon-filmen.
Men jag tror jag kommer göra en separat video på hela min signerade samling, så jag berättar mer om den då. Men som ni ser så är kortet i sig, alltså, fruktansvärt snyggt. Och till sist så ska vi avsluta med min favoritpromo, nämligen Please Trade-promon. Många av er känner nog redan till Tomoaki Imakuni, men för er som inte är bekanta med honom så är han från början en musiker som sen började arbeta med Pokémon och gjorde lite illustrationer, skrev böcker med mer. Han gjorde till exempel illustrationen av Porygon från Baset. Han var som sagt musiker och han var med i rapgruppen Suzuki-san från Japan. Jag kommer berätta djupare om Imakuni i min kommande video om illustratörer, så jag tar det här så kortfattat jag bara kan. Och ja, jag vet att jag har sagt i typ 2 månader att min illustratörvideo kommer snart, men nu kommer den faktiskt snart. Hoppas jag. I alla fall, eftersom Imakuni jobbade med Pokémon så tänkte han att han skulle kombinera sin rapgrupp med Pokémon. För att Suzuki-sans fans skulle intressera sig i Pokémon och för att Pokémon-fans skulle upptäcka hans grupp Suzuki-san. Så mellan 10 februari och 31 juli 1998 hade Pokémon och Suzuki-san en kampanj, ett samarbete som de kallade för Please Trade. Det gick ut på att man köpte Suzuki-sans album som hette Let's Trade Please, som producerades just för detta kampanjsyfte. Och i det här albumet fick man en flyer som man skulle skicka till Media Factory tillsammans med 2 random Pokémon-kort under den här kampanjperioden. Man fick alltså välja vilka 2 Pokémon-kort som helst som man hade hemma att skicka iväg med den här flyern till Media Factory. Och sen fick man då hem det här kortet, det vill säga Please Trade-promon, och så fick man även med en CD-promo på antingen Venusaur, Charizard eller Blastoise. Jag kan slänga in bild. Oj, höll jag på att slå till mikrofonen här. Nej, men jag slänger in bild på hur de ser ut helt enkelt, och så får ni se hur de ser ut. Istället för en set-symbol så hade de här 4 korten istället en Pikachu-svans. Och det är för att den här kampanjen gick genom Media Factory och dess skivbolag Pikachu Records, som är ett skivbolag som släpper nästan alla Pokémon-album i Japan. Och som ni ser då så är det här kortet inte så jättesnyggt kanske. Och det är just Imakunis stil. Det är sånt han gör. Han klär sig i en Musse Pigg-dräkt och så målar han som en 5-åring. Ungefär. En av anledningarna till att det här är mitt favoritpromokort, det är att förutom den roliga historien så är det här även det enda kortet i världen tillsammans med Ancient Mew som har en glittrig baksida. Jag vet inte hur väl det syns. Om vi justerar ljuset lite så kanske det... Ja, ni ser nog hur det glittrar. Oj, fick jag lampan i facet. Och det är då det enda kortet i världen som har glitterbaksida förutom då Ancient Mew. Fast den har inte så här foilprickar utan den har mer så här skimrande foil. Vilket också är väldigt coolt i och för sig. Men det var faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant att få veta lite mer om dessa promokort. Och om ni gillade videon får ni jättegärna tumma upp den. Och om ni vill se fler liknande videos får ni jättegärna lämna en kommentar. Kanske till exempel med något förslag på något speciellt som ni vill få lite spännande info om. Men ni får ha en fortsatt trevlig advent och så syns vi i nästa video. Hejdå!